Välkomna igen i ett nytt avsnitt. Hoppas ni mår jättebra. Vi mår bra här. Ja. Tacksamma över att få göra ett till program med Mimo. Ja. Jätteglad Mimo är. Och, men innan vi ska börja med någonting så hoppas vi att ni mår bra och att allting går bra för er. Och ska vi be först? Ja, det kan vi göra. Det ska vi be. Vi tackar dig Herre för den här stunden. Vi tackar dig för alla barn och alla familjer som tittar hemifrån. Vi ber dig att de ska kunna ta emot av ditt ord och att de ska kunna förstå det och kunna bevara det i sitt hjärta. Vi tackar dig för vår församling och vi ber dig att du ska beskydda alla i vår församling. I Jesu namn. Amen. Amen. Och nu ska vi... Vad har vi för bibelvers idag? Idag ska vi prata om något annorlunda. Kommer du ihåg att vi pratade om att älska sig själv i förra avsnittet? Älska sig själv som din nästa. Att du ska älska din nästa som du älskar dig själv. Så var det, ja. Men vi delade den här versen i tre saker. Älska, nästa, i själv. Och vi fortsätter i att prata om att älska sig själv. Men innan vi fortsätter med ämnet så ska vi gå till lovsången. Så vi får välkomna våra syskon i lovsången. Renato och Diva. Ja, varsågod. Tack så mycket mina syskon och hej alla barn ännu en gång. Vi är här med vår syster Diva. Hej. Nu ska vi sjunga tillsammans och prisa Herren. Amen. Det är en låt som heter Vi vill ge dig äran. Amen. Är som du, när ingen annan är som du, ingen annan är som du. Amen. Gud välsigne er och vi ses nästa gång. Hej då. Vad gör du Mimo? Vad håller han på med? Jag vet inte. Försöker du gå på hela vägen? Ja, Mimo försöker balansera på den här bräddan. Men vet du vad Mimo? Det du kan göra är att du tittar rakt fram. Inte, du ska inte titta åt sidorna. Inte neråt, inte uppåt, utan du ska titta rakt fram. Koncentrera dig fram. Rakt fram. Försök igen Mimo. Igen. Då ska vi se om du kan. Rakt fram. Rakt fram. Kom igen Mimo. Ett steg. Ja! Ser du? Vi klarar det. Och vet ni vad? Vet ni vad? Det här som Mimo har gjort. Det här kan vi relatera till det vi ska prata om. Vi ska prata om, vi pratade om förra gången om att älska sig själv. Om att du ska älska dig själv. Eller hur? Och idag ska vi prata om saker som inte låter dig älska dig själv. Jag vet inte om du har tänkt på det. Om vilka saker som inte låter dig älska dig själv. Nej. Ja, vet du vad Mimo gjorde precis? När Mimo gick på den här bräddan. Han gick och gjorde så här och tittade åt sidorna. Och då ramlade han. Såg ni? Och det händer samma sak med oss. Om vi lyssnar till det andra personer säger om oss. Om du lyssnar på dina kompisar som säger att du är för lång, att du är för kort. Eller att du kanske väger för mycket eller att du kanske väger för lite. Då kommer du ramla och då kommer du må dåligt. Och då kommer du inte kunna älska dig själv. Men såg ni att Mimo gjorde ett andra försök och han tittade rakt fram. Och när vi tittar rakt fram på Guds ord. Och vi läser Guds ord och vi tror på vad Gud säger om oss. Då kommer vi gå säkra i vilka vi är. Och då kommer du kunna älska dig själv. Det är lite svårt ibland. Men det är alltid bättre att tro på Guds ord. För att Guds ord förändras inte.
den är alltid för evigt. Och ibland så vet jag att det kan bli jobbigt med saker som man kan höra från kompisar. Att de säger fula saker som inte stämmer om sig själva. Men vi kan faktiskt läsa en liten kort bibelvers som vi har för dagens ämne. Och vi kan se vad som står här. Vi kan se att det står: Herren ska rädda dig på din olycksdag. Så när du mår dåligt över saker som kompisar har sagt till dig, så kan du tänka på att Herren ska rädda dig alltid. Och vi kan lita på Guds ord, för att den är sann och den är evig. Men den här är den ämnet som vi har pratat om idag. Och vi ska också tacka vår broder Renato och Diva för den här fina lovsången som vi lyssnar på. Och en bra tips är också att lyssna på lovsång när man mår lite dåligt. Man mår alltid bättre när man lyssnar på Guds ord och när man lyssnar på lovsång och när man tillber Gud. Så det är också någonting väldigt viktigt. Och vi tackar Renato och Diva för att de ställer upp och vi kan höra deras fina röster och prisa Gud. Och vi måste säga hej då till våra vänner nu. Varje gång. Ja, han blir ledsen. Men det är jätteroligt att kunna vara här med er. Och vi önskar er en trevlig vecka. Hej då. Hej då. Ja, nu lyckades jag bryta det här. Lyssna, vi glömde den bästa delen idag. Det är min intervju med pastor Bosse. Vi ska direkt gå och titta på det. Och sen är det slut. Hejsan, välkomna tillbaka. Som ni kanske märker så är jag utomhus idag och har en gäst med mig som vanligt. Jag heter pastor Bosse, jag ska inte säga så mycket mer. Om du vill presentera dig själv för barnen som inte känner dig där hemma. Okej, jag heter Bosse och är pastor i församlingen Iftus. Och reser runt och predikar om Jesus lite här och där. Det finns många barn där hemma som undrar vissa frågor, så jag tänkte fråga dig några av de frågorna. Ja. Liksom, de frågar, hur är det att vara pastor? Eller hur blev du pastor egentligen? Hur jag blev pastor, ja, det vet jag inte själv, vill jag på att säga. Det var så att vi hade en period i Finland när ganska många människor blev frälsta. Och som ett resultat av att människor blev frälsta så var det på en årskonferens som missionsledaren den tiden för missionsförbundet i Finland, så frågade mig om jag ville bli pastor. Och de avskilde mig då på den där årskonferensen till pastor, fast jag inte hade någon direkt utbildning för det. Men på grund av de resultat Gud hade verkat i människors liv då så blev det på det sättet, och det där finns inspelat på Yle Radio, för de spelade in just den där biten. Men så blev jag pastor, men det började ju med att när jag blev frälst så fick jag en längtan att tjäna Gud. Därför att jag kom från gatan och har levt som missbrukare under ett antal år och fått möta Jesus till frälsning och till helande. Och då var det naturligt för mig att känna att jag ville hjälpa andra och tjäna andra människor. Mm. Och hur är det egentligen att vara pastor? Det är det mest fantastiska som finns, att få jobba med människor och se hur Jesus förvandlar människor. Det finns absolut ingenting bättre än att få tjäna en levande Gud som gör under idag, som förändrar och förvandlar människors liv. Och vi har ju fått se många, många människors liv förvandlade. Så att det är det bästa jobbet som finns. Och vad är ett av dina bästa minnen liksom när du har vandrat nu med Jesus ett tag? Ja, det finns så mycket, mycket minnen av det Gud har gjort så jättemycket. Så att det är svårt att riktigt kunna säga vilket. Utan det är ju det här att man har varit i svåra situationer. Och där du inte själv har hittat någon väg ut. Och hur Gud har hjälpt och lett det finns hur mycket minnen som helst. Så jag kan inte ta något av dem, men jag kan säga att få uppleva hur du ber till Herren i en konkret situation. Och vi tänker ibland att det måste vara jättegrejer för att Gud ska svara. Men en gång så bad min fru och jag till exempel
om potatis, en sån enkel grej. Vi hade ingen potatis och vi hade inga pengar att köpa potatis för. Men vad ska du göra då? Jo, då ber du till Gud. Och så bad vi till Gud på kvällen att Gud ska skicka potatis till oss. Klockan 5 på morgonen så står det en man lite över 2 meter, 150 kilo utanför dörren och bankar. Min fru vågar inte öppna dörren utan jag går och öppnar dörren och frågar. Och då säger han att ursäkta att jag står här. Men i 2 timmar har jag kämpat med Gud för han har sagt till mig att jag ska åka hit med potatis. Men jag vet inte om ni behöver. Så att det är sådana här minnen som gör att det finns hur många sådana minnen som helst. Så att det är ingen, jag menar också det här att se människor som har varit grovt kriminella, som har varit missbrukare, som har kommit till tro på Jesus och vars liv har blivit förvandlade. Det är någonting av det underbaraste som finns att se. Hur en människa som inte har haft något hopp om livet får ett verkligt nytt liv. Det finns inget bättre. Ja, det. Och hur liksom... Har du någon hälsning till barnen där hemma nu innan vi avslutar allt det här? Ja, jag har en hälsning till barnen och det är det här att de ska våga tro på Jesus. Att våga lämna sina liv i hans händer och veta att det finns en som har omsorg om dem. Att det går att lita på Jesus. Och även om man är liten, det är så mycket som man kan oroa sig för som barn i vår tid. Men då ska du tänka på att Gud har omsorg om dig och han vill hjälpa dig och han vill skydda dig. Och hans tankar för dig är bara bra tankar. Så sök honom i bön och läs Guds ord så kommer du att få se att han är trofast och han vill hjälpa dig. Och så tjäna Jesus av hela ditt hjärta så ska du få uppleva sann glädje. Finns inget bättre än att tjäna Jesus. Gud välsigne dig. Gud behöver dig, du som är liten också. Du är värdefull. Då får jag tacka för idag och att du ville vara med här i programmet. Nej, det var riktigt roligt. Och jag skulle vilja tacka er hemma också för att titta på det här. Och så ses vi någon annan gång. Hej då. Hej då. Visst var det bra en intervju. Nu är det slut på riktigt. Inte någon sån här att de glömde min intervju igen. Okej, glöm inte att skicka in era bilder, teckningar, någonting ni vill att vi ska be för. Vad som helst. Okej, ha det bra. Vi ses. Hej då.